Paprika može, ali manje, ali roga ona, čilja, ljuta, ljuta. To jedino i teško da mijenja se vrijeme. Svjetlost povrću treba. Ja. Vad är det som ska växa här? Här ska selleri växa. Vad är det som kan växa här? Här kan brytbönor växa. Vad är det som vill växa här? Här vill pumpa växa. Här ska frön slå rot, gro och växa. Här kan skälkar och blad och skott växa. Här vill frukt och rötter en dag växa. Om rötter är något som kan växa.